Bra Viljo, Olle! Vi ser vad man gör där! Jag ser en kille här. Bra, Simon! Vänd om! Baket. Simon, baket och borta. Simon, de är på en kille här ute. Det är bra anfall, gubbar. Det är loss nu. Kom med! Det är enkelt killar, upp med armarna, ut och stör! Jag ska inte få ut ostört! Bra Simon! Bra Simon! Ja, just det! Här går Simon! Vi vänster! Bra killar! Spela. Ja, ah, synd. Bra spel. Bra spel! Bra jobbat! Bra jobbat! Bra! En till! Det är bra Simon! Simon! Men om? Simon! Jag gör inget Simon. Det är skitbra. Bra spel gubbar! Lägg upp och puttra! Hänga ut den lite. Kom emellan tre. Jag får hänga ut den lite. Bra bakåt. Bra! Bra Simon! Bra Kekkis! Bra Simon! Härligt för fan nu, Kalle! Vänd om! Lyft! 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 Kan ju bort baka! Bra Simon! Bra Olle! Bra Simon! Skitbra Simon! Bra Olle Simon! Bra Simon! Bra Simon! Skitbra Simon! Bra bakåt, jobba, jobba! Härligt killar! Upp, bakåt! Fortsätt, fortsätt! Det är bra. Håller jag ska upp på YouTube sen eller? Jag tänkte att det går bra att se. Ja. Det är jävligt bra serie från toppen. Ja. Det är bra. Bra spel. Bra jobba! Bra Simon! Bra Simon! Bra satsat. Tobbe. Dans. Har ni ah? Tror jag. Spela. Bra! Bra Kekkis! Kekkis! Håll talen, killar!
Kriga vi bakåt. Fortsätt skatt i barn. Ner. Ja! Hela. Var fram med henne, Jobbar. Jag måste få tag på bollarna. En bra, Simon! Kom igen, bara gubbar! Upp med händerna, bröstet, gubbar! Simon. Bra Anton. Kör en dansk, Olle. Thank you.
Kekis. Snacket bakåt, snacket hela tiden. Bra killar. Nej. Helt försvar. Nej, Johan. Johan, var med nu. Bra Gustav. Håll, håll, håll. Bra Olle. Bra bakåt. Bra killar, helt försvar. Bra vilja. Hepp med dem. Joel Martin. Bra jobb, Johan. Kom igen, Martin, jävlar! Hälsa, kom igen nu! Det är inte bra för problemet ligger. Vi måste kliva fram. Måste bara sätta lägen. Ja. Bak är en jävla bra tävling. Bra Jon, håll upp! Lita på varandra, gubbar! Bra Anton! Mycket bra Anton! Ja, det är synd. Det är bra Kekis, det är synd. Bra sprunget Kekis, det är synd! Härligt kast Anton! Yeah.